4209 En grupp personer testade sin reaktionstid. Resultatet i millisekunder blev, som ni ser här nu, många är de? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 är de. Så det betyder, om vi tittar på medianen först. Eller, titta på medianen först. Median. Är lika med. Så räknar jag någonstans här. Räknar jag att det är 11. Därmed 1. Dviderar med 2. Är 6. Alltså det sjätte platsen. Det är redan i ordning. Så jag behöver inte göra omordningen Så har jag 1, 2, 3, 4, 5. Där är min median. Alltså 190 millisekunder per person. Där är deras median. Medelvärde är lika med. Om jag adderar allt det här som vi har, så har jag 140 Addera med 160, addera med 160, addera med 170, addera med 180 Jag glömde en där. Det gick för fort. Addera med 190, addera med 200, addera med 210, addera med 210, addera med 230, addera med 120. Så fick jag 2770 tillsammans. Summan av den. 2770 Det är säga med 11 Det är där med 11 Så får jag cirka 252 252 millisekunder millisekunder per person E, fråga i B är vilket värde medelvärdet eller medianen beskriver personernas reaktionstid, motiverar ditt svar. E, ser ni här, läget som det skulle vara i mitten egentligen, medelvärde också ungefär i mitten men om man tittar på 252, det här är redan här, mellan 230 och uh, 920. Så jag kan inte använda den här medelvärdet, tyvärr därför den har påverkat av den här jättehög, jättehög värde som är 920. Så det är bäst att använda medianen, åtminstone den där är i mitten där.